sitter du igen? Det är nästa som är kul. Hej! Hej och välkomna till Sesam. Detta är det nya spelprogrammet som kommer att gå i TV4 hela sommaren med start den 7 juni klockan 8. Detta är Thomas Olsson. Han kommer också vara i TV4 hela sommaren. Han spelar trummor i husbandet. Detta är alltså vinstgrottan. Detta är Sesamgrottan. Här avslutas varje program. Här är finalen. Här inne kan man vinna 1,3 miljoner. Smocka på den. Det är ganska heavy. Då behöver man såna här. Det här är lotter. Sesamlotter. Jag tänkte lotta ut lite såna till er. Alla er med bingolotterbrickor på era slutsiffror. Så tittar du på de två sista siffrorna så ska jag lotta ut lite såna här till er. Här kommer då slutsiffrorna 59. Alla ni som har det på er bingolott kommer att vinna Sesamlotter. Nästa siffror är 22, 2a, 2a. Sen har vi 86. Sen har vi 21 naturligtvis. Och så avslutar vi det med 41. Då är det alltså 200 000 av er där hemma som har vunnit en sån här lott. Och det går ni in till era tobakister. Det är ett sånt där nytt ord jag har lärt mig. Tobakist. Och så hämtar ni ut en sån här lott och så är ni med oss den 7 juni och spelar. Men du, Lasse, ja? Kan inte du berätta lite hur det funkar här inne? Inne i grottan alltså? Ja. Här finns 11 stycken kister. Ja. 9 av dem är sådana fyllda med godsaker. Det kan vara bilar, båtar, pengar, alltså massa sådana grejer. Pengar? Ja, ganska stora pengar också. Mycket? Ja, 25 000 buntar har vi upp till 250 000. Det är alltså värde 1,3 miljoner finns här inne. Otroligt. Ja, det är sanslöst. Fattar ingenting. Om du hade varit vinnare nu så hade du kommit ner hit i grottan. Ja. Då hade du genom att vunnit 100 000 redan. Bara genom att komma hit? Bara genom att komma hit. Jaha. Och sen får du då gå fullständigt loss här inne bland lådorna. Får jag nu? Ja, du får prova att testa. Ja, visst. Testa. Han väljer den. Vilken tycker du? Kolla, 100 000 till. Kolla, 100 000. Så här enkelt är det. Du har alltså nu vunnit 200 000. 200 000. Sen får du gå vidare om du vill. Kolla, vad är det? Vad förresten, vad är det? Ja, det är en guldkub. En guldkub. Den fördubblar alla dina kontantvinster du har tagit in i grottan. Så nu har du fått 200 000 där då. Får jag öppna hur många vill här sen? Ja, du får ju det, men du ska veta att det finns en rövare. Någonstans i de här kisterna finns en rövare. Och står du då med en bil, en båt och pengar och så kommer rövaren, då förlorar du allting. Det vill man ju inte. Nej, det vill man inte gärna. Men du har alltid kvar de 100 000. Lite svettigt var den personen som kommer in hit. Och han ska vi faktiskt, eller hon, ska vi dra nu? Ja, då går du vidare och kollar på lite vad som är. Alltså, nu tittar ni på era bingolotter. Nu är det både, vad är det med det? Är det klok eller? Nu är det både lottnumret och serienumret. Så drar vi fram en vinnare som den 7 juni får komma hit och gå med mig i grottan. Numret är följande. 1969. Och numret är 44 341. Du som har denna brickan, hör av dig hit till Bingolotto så får du komma med i Sesamgrottan. Den lotten är såld någonstans och han är välkommen att komma ner hit med mig och gå omkring här i grottan. Har du... Kolla! Kolla, jag får ja, du får gå och lägga tillbaka det nu. Du får alltså inte behålla grejerna här. Det får däremot du som kommer ner till oss här. Och alla ni andra som tittar på Sesam den 7 juni när vi drar igång här från Göteborg klockan 8 i TV4. Ha det så bra så länge. Hej då. Lägg tillbaka det. Nej, lägg tillbaka de här grejerna. Lägg tillbaka bilen. Är det någon annan? Ja, det är andra folk.